inte långt ifrån La Mata-stranden så hittar vi det här fina gemensamma poolområdet och bostaden jag ska visa idag. Häng med mig så tar vi en titt. Vi tar en trappa upp till den inglasade balkongen där vi även har utsikt över poolområdet. Från den inglasade balkongen så kommer vi in i vardagsrum och ett ljust och fräscht kök. Vid sidan av vardagsrummet så hittar vi två sovrum och ett badrum. Och till bostaden så till även privat garageplats. Skulle du vilja ha mer information eller boka in en visning så kontakta mig på Scandiamäklaren. Välkommen hem!